Blues är ju ett väldigt vitt begrepp, alltså brett vitt begrepp. Det kan vara väldigt svart också, kommer på nu. Men under alla förhållanden så kan det innehålla väldigt mycket olika typer av instrumentering. Det är gitarrer, det är basar och det är keyboard och allt möjligt. Men ibland så behövs inte massa sånt trams. Det finns ett instrument som är viktigare än alla andra och det är rösten. Och vi har här och nu det stora nöjet att presentera en acapella-grupp från Birmingham, UK, som behöver inte använda några andra instrument än sina egna röster. Ladies and gentlemen, the Black Voices. Make that t-shirt, make that t-shirt, make that t-shirt, make that t-shirt, make that t-shirt.